Hej och välkommen tillbaka. Det här är den sista genomgången för kapitel 2. Det handlar om ekvationer med obekanta i båda leden. Alltså det finns X i vänsterled och det finns X i högerled. Det kan vara knepigt. Okay. Vi ska titta hur ska vi hantera den. Vi tar ett exempel här väldigt, väldigt enkelt. Vi har 14 så det med 7y är lika med 3 i minus 6. Okay. Eh, vad ska jag titta först? Jag ska titta först direkt vad som är det minsta med x eller med i. Okay. Så Om jag tittar på i här nu, vilken av dem är det negativ 7 eller 3 som är minst? Många elever tycker att det är 3 som är minst men det är inte det. Det är minus 7 som är minst. Eh, målet för den här är att vi ska undvika med negativa varför vi tar den där minsta. Så om vi adderar båda led med 7i så ser du att det är redan 14 är lika med 10i med 6. Som jag har sagt innan om du tycker att det är jättesvårt att hantera variabler när det är på höger led byter du platsen så vi byter platsen där är lika med 14. Okay. Nu kan vi addera båda led med 6. Så so den här är 0 nu, så ser vi 10i eller lika med 20. dividerar vi båda led med 10. 10 i lika med 2. Så om vi tittar på 14 minus 7i eller lika med 3i, så 3 med 6. Om vi skulle sätta in tvåan där, vi har 14 så 3 är 3 med 7 multiplicerat med 2 är lika med 3 multiplicerat med 2 så 3 är 3 med 6. Så 14 så 3 är 3 med 14 är lika med 6 så 3 är lika med 6. Det är 0 är lika med 0. Vänsterled är lika med högerled. Så den här är röd. Okej, okay. vi tar några exempel till. Här är det. Hur man kulor är det i varje påse om det är fyra gånger så många kulor i den vänstra påsen som i den högra. Okej, okay? så den här är ju fyra gånger så många av den här. Det vet vi inte den där. Okej, okay? så om vi skriver en, en ekon så är vi fyra x adderat med tre är lika med fyra 16 så x adderat 18. Okej. Okay. Ja, så om vi, om vi tittar här nu, vilken av dem som är minst. Ja, det här är minst. Så den här är 0 nu, så har vi 3x, är därmed 3, är lika med 18. drar vi både led med 3, med 3, så har vi 3x, är lika med 15. Dividera med 3, dividera med 3. så den här är x är lika med 15. Så den här är 15, den här är 60. Så har vi 63 eh, 63 är det. Så om vi har 18 plus... Är in, nej, nu är det fel. Så, så jag nu. Det är inte 15 Japp yep, Det kan hända Nu ser jag att det var fel. Okay. Tittar vi tillbaka här, det ska vara 5 det jag 15 dividerat med 3 är 5. Så den här är 5, den här är 20, så 23 Vänsterled är 23 Högerled är de lika då? Vi har 18 plus 5, det är också 23. Så det här är rätt. Okej, okay, Nästa. Så har vi lite mer komplicerat här 7x plus 11 subtraherar med 3x. Eller 31 subtraherar med 6x. Okej, okay, Vi samlas först alla x som finns i vänster led så har vi inte 5. 4x Jag håller på att säga 4x men det blev Jag skrev ändå 5. Här har vi 31 x Och Vi ska titta den som är minst. Vi har positiv 4 här, vi har negativ 6 där. Så den som är minst är negativ 6. Så vi adderar både led med 6x Adderar med 6x så har vi 10x Adderar med 11, där är 0 noll nu är lika med 31. Så vi båda led med 11. har vi 10x är lika med 20. Dividerar med 10. Dividerar med 10. har vi x är lika med 2. Så vi ska titta om vi har gjort rätt. Så 7 multiplicerar med 2. Och därmed 11 subterrar vi med 3 multiplicerar med 2 är lika med 31. Subterrar med 6 multiplicerar med, six, multiplicer med den här frågar jag så jag skriver jag uh, frågetecken där. Här har vi 14 där med 11 så jag med 6. Lika med 31 så 3 med 12. Okej. Så har vi, okay. så har vi eh, 25 så 3 med 6 är det 19. 31 så, så 3 med 12 är 19 också. Okej. Okay. Där är de lika så det här är rätt. Vi fortsätter. Nu är det med decimaltecken och decimaler. Det är, men vi gör exakt samma som vi har gjort innan. Vi ska titta på den som är minst. Vi har 6x här, vi har negativ 9x här, så det här som är minst. Så Vi adderar både led med 9x. Så Den här är noll. Vi har istället 15x adderat med 4,8 eller 6,3. Vi subtrerar båda leden med, led med 4,8. 4,8. Vad blir det då? 6,3. Subtrerar med 4,8. Då har vi 13. Då har vi 5 där. Och den här är 5. Så är det 1. Så har vi eh, 15x Eli med 1,5. Då dividerar vi båda med 15 med 15. Ser du att vi har x är med 0, därför 1 dividerat med 15 är 0 och sen vi har 15 är 0,1. Vi tittar om vi har gjort rätt. 6x är därmed 4,8. Lika med, med 6,3. Subtera med 9x. Då har vi six 0, 1, 4, 8, eli 6 multiplicerat med 0,1. Därav är 4,8 är 6,3. Subtrakt med 9 multiplicerat med 0,1. Så den här är 0,6. Därav är 4,8 är 6,3. Subtrakt med, med 0,9. Så den här är 5,4. 3. den här är 4 och sen den här blir 5. Så 5,4 också. Så den här är rätt. Okej, okay. Mer exempel här Kvadraten och triangeln har samma omkrets. Så Omkrets för kvadraten är ju 4x. Det vet du redan. Alltså vi adderar bara alla sidor. Okay. Eh, Triangel däremot vi har 1, 2, 3, vi har 3 Så 1, 2, 3, 3 x är därmed 12. De ska vara lika så vi har 4 x är lika med 3 x är därmed 12. Hur lång är omkretsen? Det är den som vi ska leta efter. Så har vi eh, så den här 3 är minst så 3 så både led med 3x så ser vi x är lika med 12. Det betyder att den här är 48. Det måste vara den här är också 48. Men vi ska titta om det är sant. Så 3x är därmed 12. Så 3 multiplicerar med 12 är därmed 12. 36 plus 12 är 48. Ja, så det är ju 48. Så x är Okej okay. Som jag har sagt innan det är det sista avsnittet på det här kapitlet då. så om det är klart att titta så går du till sidan 84-88 och du ska göra uppgifterna 127-150 i boken Matematik grundvux delkurs 3 och sen efter det så ska du göra blandade uppgifter för kapitlet men jag skulle rekommendera att du tittar först på sammanfattning i sidan 99 och sen går du till blandade uppgifter. Och sen gör du test så att du tittar. Jag skulle rekommendera när du gör test eller dessa blandade uppgifter, du tittar inte på facit än så länge. Du gör den när du är klar. Och sen det finns som kallas träna algebra. Och sen det finns som kallas utveckla algebra. Som du ser där så du har sidan 93 till 94 och sen du har 95 där. Och du har också förmågorna i fokus. Och du ska testa, du ska koncentrera dig jättemycket på den förmågan som du tycker att du är sämst på. Till exempel problemlösning. Du ska prova dem och lösa. Okej? Okay? Och sen vi ses till kapitel 3. Och hoppas och lycka till för hela kapitel 2.